skötsel av tvättmaskin och torktumlare. I skötsel av tvättmaskin ingår rengöring av tvättmedelshållaren efter behov eftersom det annars kan börja mögla. Det finns en rensningssil bakom luckan nere i högra hörnet på maskinen. Den behöver också rengöras efter behov eftersom det samlas lösa föremål samt annat dylikt. För att uppnå bra resultat och en fungerande torktumlare behöver maskinen skötas kontinuerligt. Efter varje körning är det bra att tömma ut kondensvattnet. Sedan rensas filter eller filtren som sitter i nederkant av luckhålet. En tredje sak att se över är luckan i den vänstra nederkanten på framsidan av maskinen. Bakom den sitter ett filter eller kondensator som behöver ses över efter behov. Det kan vara bra att titta till det efter ett kvartal och se om man behöver utöka eller minska kontrollen. Det finns även modeller som har självrengörande kondensator. På dem är det inte möjligt att öppna luckan.